Hej, mitt namn är Peter Danielsson och jag är kommunstyrelsens ordförande här i Helsingborg. En av många viktiga frågor som vi politiker har att arbeta med är hur Helsingborg ska utvecklas i framtiden. Hur ska Helsingborg kunna attrahera människor och företag? Hur kan vi göra Helsingborg till en ännu attraktivare stad att bo, leva och arbeta i? Och vad är det som gör att näringslivet i framtiden kommer att välja att etablera sig här i Helsingborg istället för någon annan plats? Hur kan vi här få en naturlig och dynamisk roll i Öresundsregionen, som är en av de mest spännande regionerna i Europa? Vi som jobbar politiskt vi vill att Helsingborg ska vara en stad i ständig utveckling. Och när det gäller viktiga framtidsutvecklingsfrågor så har Helsingborg en, en tradition att hålla ihop. Och det är en bra tradition som ger staden styrka och kraft. Vi manifesterade den traditionen när ett enhälligt kommunfullmäktige ställde sig bakom hplus och byggandet av Södertunneln. Det är de här utvecklingsplanerna bredast möjliga politiska förankring, vilket naturligtvis är bra. Och Det som nu under många år har varit en vision börjar bli en påtaglig praktisk verklighet. Och Det tycker vi är väldigt glädjande att se hur de här tankarna kring H+, och Södertunneln nu börjar ta form. H+, är ett av norra Europas mest spännande stadsutvecklingsprojekt. Här har vi i Helsingborg en unik möjlighet att göra någonting speciellt som får staden att sticka ut. Och visar framför oss en ny attraktiv stadsdel där särskild hänsyn tas till hållbar utveckling i såväl planering som byggande. Men en förutsättning för att kunna förverkliga H+, är Södertunneln som också är en av tidernas största infrastruktursatsningar i Helsingborg. Södertunneln är också det första steget av tre, där Tågaborgstunneln norrut och den fasta förbindelsen till Helsingör är steg två och tre.